Det finns otroligt många härliga minnen som vi har med Bengt under, och det här laget under den här perioden. Men jag tror att ska man ta ut ett enda, det bästa momentet är just det. Men sen har vi också många roliga minnen med Bengt. När han visade sin varma sida, vi fick komma hem till Bengt i Halmstad och han gräddade våfflor till oss. Det är sådana saker som visar vilken jordnära människa Bengt är. Och han stod efter många framgångar på båda fötterna.